grymt mycket folk. Det är inte direkt frusen. Än ja, men satan. Grova grejer, man ser sen gå där bara. Ja! Är du taggad, Olof? Ja! Du är taggad! Lite längre bak, ljuset måste komma. Så här, nu ser jag dig! Du är taggad! Jag vet inte. Nej, men... Det är farligt. Bara?